Jo. Hej, mitt namn är Sia. Och jag tänkte berätta för er mitt pinsammaste sexminne. I know. Det innebär att mamma, pappa, mormor, alla under 15. Hejdå! Mormor, du också. Nu är ni här på eget ansvar. Jag hade träffat en kille som jag var bekant med sen ett tag tillbaks. Och vi gick till hans lägenhet och vi skulle käka middag, som man så ofta gör, som vänner och mer. Och vi började... vi började hålla på och snart så hungrade vi på soffan och flyttade oss till sängen. Och där så var han så otroligt generös och han bestämde sig för att han skulle gå ner på mig. Om ni inte vet vad gå ner på mig är för något, och är han antingen för ung eller för gammal för att vara här. Så att han gick ner på mig. Och han börjar kyssa mina nedre partier och helt plötsligt känner jag en tunga och bara, så. Och sen efter en kort stund så hör jag det här ljudet. Så. Och jag tänker bara, shit. Så jag kollar ner varav han sitter så här på sin tunga och gör så, liksom skrapar av sig på mitt lår och ja. Så han frågar mig, Sia, har du fått mens? And I'm like, jag skulle inte ha det. Sorry. Och vi var faktiskt bekanta och även hookade upp flera gånger efter det. Så att han blev uppenbarligen inte helt förskräckt och bortskrämd. Även om just den incidenten, tack och lov, inte hände flera gånger. Så nu har jag delat med mig av mitt pinsammaste sexminne. Jag hoppas det underhöll er. Den här videon är bara i underhållande syfte. Så om ni blir arga så... shit happens, yo. Ja. Ha det jättebra. Ha en trevlig landdag. Nationaldag. Och vi hörs och ses. See ya!